Professor Erik Wahlum är en av de ledande i Biovitrum, ett företag som just nu genomgår en spännande omvandling. Välkommen. Tack så mycket. Ja, som sagt, en spännande omvandling, och i dagsläget kan du väl inte säga så förfärligt mycket om vad som händer. Inte ens vad det ska heta. Nej, det har inte, alltså förslagen finns ju, men de är inte förankrade och klara ännu på vad vi ska heta eller hur vår grafiska profil ska se ut, vilken logotyp vi ska ha och så. Lite kan jag ju säga om det nya bolaget. Mm. Om vi håller oss till fakta om det nya bolaget så är vi 500 anställda nu. Vi heter så länge Swedish Orphan Biovitrum. Vi får se om det blir det slutliga namnet. Vi har 60 stycken läkemedel inriktade på ovanliga sjukdomar i vår produktportfölj. Och, är det en satsning som ni gör? Ni satsar på så att säga sällsynta sjukdomar? Vi är inriktade helt på sällsynta sjukdomar, både när det gäller produkter och när det gäller vår forskning och utveckling. Och när det gäller forskning och utveckling så är vi helt inriktade på det vi kallar proteinläkemedel, alltså läkemedel baserade på kroppsegna äggviteämnen. Företaget är ju inte så gammalt. Ni avknoppades från Pharmacia. Från det amerikanska bolaget Pharmacia. För 9 år sedan? Ja, 2001. Vad har hänt fram till nu? För det har också varit en intressant utveckling. Ja, vår ursprungliga affärsidé gick ut på att så att säga sälja forskning. Alltså att utveckla lovande läkemedelskandidater fram till kliniska studier. Och sedan gå samman med ett större läkemedelsbolag för att ta de här idéerna då genom kostsamma slutliga utvecklingar och marknadsföring. Och få inkomster då i förskottsbetalningar, milestonesbetalningar och royalties på eventuella framtida produkter. Det var den ursprungliga idén, och den koncentrerade sig då runt läkemedel för folksjukdomar som till exempel typ 2-diabetes eller fetma. Mm. Och den förändring som då har skett är att vi då har gått från att se forskningen som vår huvudsakliga inkomstkälla till att se produktförsäljning som vår huvudsakliga inkomstkälla. Och fördelen med det är ju då att produktförsäljningen ger ett konstant kassaflöde, till skillnad från att i egen regi ta projekt fram till en viss punkt och sen gå ihop med ett annat företag. Ni har kunnat stärka er kassa med ett par goda inköp. Ja, frågan är om vi har stärkt. Vi har stärkt vår inkomstkassa. Vår kontantkassa har däremot minskat. Mm-hmm. Ja. Men det är riktigt. Vi har för drygt ett år sedan köpt 2 stycken produkter, eller egentligen 3 produkter, som redan fanns på marknaden och som ägdes av ett amerikanskt bolag. Men som inte i vårt tycke förvaltade de här produkterna riktigt väl. Man ansåg att patientgrupperna var för små för att satsa ordentligt på dem. Men i våra händer så har vi lyckats göra det här till en väldigt lönsam affär. Ni är som sagt relativt nya. Det finns många läkemedelsbolag runt om i världen. Storleksmässigt, var ligger ni? Ja, som 500 anställda och med den omsättning och så vi har, så tillhör vi ett av de ledande bolagen i Europa. Men vad satsar ni på den närmast? Ja, vi satsar på att en ganska traditionell bild när det gäller tillväxt. För tillväxt och långsiktig lönsamhet är förstås våra mål. Och den traditionella tillväxtmetoden är förstås att växa både genom förvärv och organiskt. När det gäller förvärv så kan vi tänka oss både att köpa fler produkter, att inlicensiera produkter, att vara ombud för andra bolag när det gäller försäljning av produkter i Europa till exempel. Men också kan vi tänka oss att, så som vi nu har gjort med Swedish Orphan International, att köpa hela bolag och på det viset få tillgång både till kompetens, till marknader och till produkter. De här egna produkterna som ni tar fram,
blir ni unika på dem eller får ni konkurrens på de områdena? Vi får konkurrens i den bemärkelsen att det finns i flera, för flera av de produkter vi håller på att utveckla så finns det redan produkter på marknaden. Men vi ser, vi utvecklar ju då inte produkter som inte har stora fördelar jämfört med de här som redan finns på marknaden. Till exempel när det gäller biverkningar, när det gäller säkerhet eller när det gäller bekvämlighet. Där vi riktar in oss på då att skapa mervärde för patienten. I ett fall, ett av våra längst komna projekt som gäller nutrition, alltså näringsförsörjning till för tidigt födda barn, så finns det ingen produkt. Vi har ingen konkurrens där. Vi är först på marknaden och vi ser inte heller att det finns någon efterföljare. Att ta fram ett läkemedel, det är ju en ganska lång process. Ja. Med många faser. Ja. Och man får räkna med att det tar tid. Ja. Var ligger ni idag? Vi tror att vår första produkt kommer att finnas på marknaden om ett par, tre år.